mycket om jag ska dricka. Bara snabbt visa. Det här är riksdagens, det här när vi ser prästrummet, så är det, det här är fönstret. Och här har vi Timmy som av en händelse. Ja, det är som en av riksdagens allra bästa. Ja. Har du något att säga? Nej, jag säger bara att talmannen är på ingång allt strax. Så att, vi vet att vi måste backa. Ja, jag tänkte mest om du känner. Vi ska träffa honom, vi har tid med honom 2:45 idag. Super, vad roligt. Så vi ska inte ha någon. Vi skulle sätta blicken i ögonen när han säger, nu stänger jag dörren om biten, om man ska hitta. Det var så roligt att se paniken i ögonen, det var precis som vi gör, va? Varför lämnar ni bort dem? Det var någon säkerhet. Ja, därför att man begärde stängda dörrar, vi tränade dem som om det vore skarpt läge. Tycker vi? Ja, då beläggs vi med sekretessförbud. Får inte yppa vad som händer, då får inte finnas någon möjlighet att skicka iväg det via. Men det var jättekul att se. Ja, jag vill träna på det också. Ja. Camilla bara hoppas att alla behöver uppleva. Men du ska komma på pressmånen. Ja. Kan du berätta på afton? Ja, det förstår jag. Det handlar om någonting sådant. Jo, men ni känner igen hon i boxen här och liksom där, ni har sett det på tv där vi presenterar nya talspersoner eller där som nu då när talmannen ska berätta om vad vi har gjort här idag på förmiddagen. Så kommer det att annars är det om ni känner igen sig ofta här på resten av skolan efter oss när vi kommer ut från viktiga beteenden eller olika debatter och så vidare. Men så kan jag ställa en jättestad att vi ska ta bort den med min mobil. Om vi står där så bättre att få ut den. Jag tänkte att vi ställa dem fram. Sändningen har börjat.
Hej, hej. Hallå. Ja, okej. Okay. Det var lite... Det var inte så mycket folk. Nej, jag ser det. Niklas. Hej. TT. Hej. Niklas, TT. Hej. Hej. Niklas Holm, TT. Ja. Ja. Ja, då hon är ju över. Ja, men det kan vi ju göra. Hur mycket tid du har. Ja, det blir väl kanske lite konstigt. Ja, sätter mig här. Ja, det blir väl mycket kul. Du, Andreas. Ja. Jaha, okej. Okay. Vi får dra en... Ja. Ja, det får vi göra. Symbolisk presentation. Ja, okej. Ja, välkomna. Jag vill på den här pressträffen berätta om den övning som har genomförts i riksdagens kammare nu på förmiddagen. Övningen har genomförts inom ramen för den stora totalförsvarsövning som över 400 aktörer i Sverige är med om i år och som pågår under hela 2020. Den övningen är den största i sitt slag på 30 år. Övningen som vi har genomfört idag i kammaren är historisk. Så vitt vi kan bedöma är det första gången som hela riksdagen övar. Inte ens under det kalla kriget övade hela kammaren, utan det genomfördes övningar med krigsdelegationen. Även vid krig eller krigsfara är det viktigt att riksdagen så långt möjligt utför sina ordinarie uppgifter. Och därför är det angeläget att också riksdagen övar på sådana uppgifter som riksdagen kan behöva utföra vid krig eller krigsfara. Det har varit självklart för mig och gruppledarna för riksdagspartierna att även riksdagen deltar i övningen nu när hela samhället kraftsamlar för att stärka totalförsvarsförmågan. Övningen har gett en god möjlighet att öka kunskapen om riksdagens roll och uppgift inom totalförsvaret hos både riksdagsledamöter och medarbetare i riksdagen. Men vi hoppas förstås också att allmänheten ska få del av de här kunskaperna. Övningen har också gjort det möjligt för ledamöterna att pröva och utveckla sin förmåga att hantera en för vårt land kritisk situation. Kunskap behövs i hela samhället och om hela samhället om beredskapen ska vara god. Genom att öva tillsammans blir vi mer förberedda för att hantera krig och krigsfara men också andra samhällsstörningar och kriser. Nu lite kort om övningen. De som deltar i den stora totalförsvarsövningen som pågår hela året övar på olika sätt vid olika tider och i olika delar av landet. Utgångspunkten är ett gemensamt scenario där samhällsviktiga funktioner har utsatts för olika typer av störningar, sabotage och cyberattacker. Det allvarliga läget har gjort att regeringen i övningen har fattat beslut om skärpt beredskap och den så kallade förfogandelagen har börjat tillämpas. Det här scenariot i övningen gör att riksdagen behöver agera och övningen i kammaren har belyst olika uppgifter som kan bli aktuella. Dels handlar det om att riksdagen ska kallas till sammanträde vid krig och krigsfara. Morgonens övning inleddes med att en spelad försvarsminister informerade riksdagen om regeringens bedömningar bakom beslutet om skärpt beredskap. En del av informationen i övningen gavs till riksdagen inom stängda dörrar. Enligt regeringsformen och riksdagsordningen ska ett sammanträde i kammaren vara offentligt, men det kan hållas inom stängda dörrar om det till exempel krävs med hänsyn till rikets säkerhet. Öppenheten är en central del av demokratin och viktig för riksdagens legitimitet. Intressekonflikten blir därmed väldigt påtaglig när det gäller just kammaren och övningen gav ett tillfälle att påminna om det. Riksdagen har inte hållit ett verkligt sammanträde bakom stängda dörrar sedan 1945. Efter detta belystes riksdagens prövning av tillämpningen av förfogandelagen. Den är en av de fullmaktslagar som alla är till för att stärka landets totalförsvar under krig eller krigsfara. Ett annat exempel är ransoneringslagen. Förfogandelagen innebär att en fastighet eller annan egendom kan tas i anspråk av staten med ägande eller nyttjanderätt. Ägare eller innehavare av exempelvis gruva, byggnad eller transportmedel kan beordras att driva verksamhet, sköta transporter eller liknande för statens räkning eller någon annans räkning. Riksdagen har delegerat till regeringen att besluta om tillämpningen av fullmaktslagarna. Det här ger regeringen och regeringens myndigheter handlingsfrihet som kan behövas i ett allvarligt läge utan att till exempel behöva föreslå nya lagar.
En tillämpning kan dock innebära stora påfrestningar för den enskilde, för företag och för andra verksamheter. Därför måste riksdagen godkänna beslutet om tillämpning. Om inte det görs inom viss tid upphör beslutet om att tillämpa lagen att gälla. I den fiktiva situation som vi övade hade ett sammansatt konstitutions- och försvarsutskott arbetat fram ett förslag till ställningstagande som sedan debatterades och beslutades i kammaren. Det är de konstitutionella processerna som har varit i fokus för övningen, men scenariot skulle förstås också rymma flera svåra politiska avvägningar. I det spelade scenariot har både Försvarsmakten och länsstyrelser vidtagit olika åtgärder med stöd av lagen. Till exempel har olika transportmedel och tjänster tagits i anspråk för totalförsvarets behov. Den obligatoriska prövningen av om förfogandelagen ska få tillämpas är ett exempel på där riksdagen som folkets främsta företrädare ska upprätthålla balansen mellan olika intressen och värden. Det är förstås en välkänd situation i vardagens arbete, men skulle kunna innebära en särskilt svår balansgång för riksdagens ledamöter vid kriser och krig. En situation av det slag som beskrivs i övningen är också ett läge där samhällets institutioner och funktioner kan vara ifrågasatta och utmanade. Värden som vårt samhälle vilar på kan vara hotade. Även om det finns sakpolitiska skiljelinjer och svåra avvägningar att göra måste riksdagens processer fungera på ett sätt som förtjänar förtroende också i en sådan situation. Dagens övning i kammaren har varit ett bra tillfälle att belysa det. I grunden förändras inte riksdagens och ledamöternas uppgift och ansvar ens under de svårast tänkbara omständigheterna. Förmiddagens övning i riksdagen riktade sig alltså till alla ledamöter. Om scenariot i övningen varit än mer allvarligt och förhållandena hade krävt det, hade kanske krigsdelegationen trätt i riksdagens ställe. En mindre övning med krigsdelegationen kommer att genomföras under hösten. Dagens övning har visat att några av de centrala demokratiska processer som vi lätt tar för givna måste fortsätta fungera även i svåra situationer. Övningsåret sammanfaller med det jubileum där vi uppmärksammar att Sveriges riksdag för 100 år sedan beslutade om att införa allmän och lika rösträtt. Det skedde efter en lång kamp. Och det visar att demokratin aldrig får tas för given. Nu rustar Sverige ett totalförsvar som ska skydda och försvara landet, människors liv och hälsa, samhällets funktioner och grundläggande värden som rättsstatens principer och mänskliga rättigheter. Vi kan inte ta demokratin för given. Den är värd att fira och värd att försvara. Och därför är jag glad att riksdagen idag har deltagit i totalförsvarsövningen genom att genomföra en övning där hela kammaren har varit involverad. Tack! Ska vi ta en intervju här ute? Ja, det kan vi göra.